mina bröder och systrar. Lär er kunskapen om romer. Lär er vad zigenaruttrycket betyder. Vi är inga kackerlackor som man kan trampa på. Vi är inte det. Vi är människor. Vi är människor som kämpar för våra rätt. Även ifall vi inte har plats i samhället så ska ni veta att vi finns här. Vi lever, vi äter precis som ni och vi arbetar och vi tjänar våra pengar. Är detta rätt av polisen att göra så att registrera oss på ett papper? Nej! Nej! Är det rätt, frågar jag? Nej! När vill vi ha svar? Nu! Mina vänner, vi samlas här idag. Vi samlas för allas rätt. Allas rätt att leva. Rättvisan. Rättvisan måste skippas. Vi vill ha svar på varför romer ska behöva sättas på en lista. Antingen så har de skrivit Z och då är man större romer än andra. Eller så är man större brottsling än andra. Det är inte okej. Vi vill ha svar på varför de har gjort så. Varför? Vi är djupt berörda. Vi måste kunna ändra på det här. Och hur ska vi kunna ändra på det här? Jo, det är genom kunskap. Så vad är kunskap, mina vänner? Kunskap är makt. Makt att veta vad rasism är. Makt att skilja rasismen åt. Mina vänner, rasism, det är ett stort uttryck. Men det tolererar vi inte. I Sverige har vi varit i 500 år. 500 år, hur långt har vi romer kommit? Vad är det vi har begärt av svenska samhället? Vi har inte begärt mycket. Vi har begärt att få jobb. Vi har begärt att tjäna pengar, att få en bostad, att få mat. Och vi kämpar för det också själva. Vi är trötta på det. Vi är trötta på att få höra att vi inte räcker till. Att vi bara är en i mängden. Mina vänner, vi är många. Vi måste bli enade allihopa, alla folkslag. Vi är människor allihop. Man ska inte få registrera tvååringar. Man ska inte få registrera vuxna. Man ska inte få registrera någon som inte har gjort någonting olagligt. Rättvisa måste skippas. Vad är det vi vill ha? Vad? När vi vill ha det? Nu! Hur många vet vad ordet zigenare är? Är det någon som vet var zigenare kommer från? Jag ska berätta det till er, mina vänner. Zigenare kommer från alla länder. Zigenare finns även här i Sverige också. Det vill säga svenska zigenare. Hur skiljer man en rom och en zigenare åt? Jag ska berätta till er, det är faktiskt samma sak. Det är samma sak. Det är bara det att vi har olika sätt att leva. Olika kulturer. Olika religioner kanske. Men vi är ett och samma folkslag. Mina vänner, det här med registreringen, det är inte okej. Vi vill ha ett svar nu. Vi vill ha ett svar nu från alla politiker. Det ska sättas stopp. Vi vill ha utbildning. Folk måste få veta vad romer är för någonting. Vi är inte uteliggare. Vi har en fast punkt som vi bor på. Vad är det vi vill ha?